Det snöar och det blåser som bara inåt helvete. Det är liksom snötäckt överallt. Det ser ut som att det är tunt här, men det är det då fan inte. Jag tror att Moder Natur har fått ett psykbryt idag. För jävlar vad det snöar och fy fan vad det blåser. Åh fy fan. Och tänk om de ska upp till jobbet nu på morgonen i det här blåsvädret. Och jag ska inte ens jobba. Jag vet inte fan varför jag är ute. Jag har ingen aning. Jag gick ut för att jag kände för det. Japp. Vi ska gå dit mot Prem. Varför? Det vet jag inte. Där borta är grävskoporna som gräver upp all snö för oss som försöker ta sig fram i det jävla vädret. Varför tog jag inte med vantar? Jag fryser fingrarna av mig. Varför tog jag inte med vantarna?